Hej och välkomna till min kanal och dagens video. Idag så gör jag en lite bronsig somrig sminkning. Använder lite nyheter för mig, bland annat Oskia och deras bronzing serum. Också Milk Makeup och deras bronzer stick. Är det första gången som jag testar att applicera i mitt ansikte. Och så är det lite andra produkter som jag inte använt förut som då blir ett första intryck. Så om ni vill se vad det är som jag använt idag så får ni jättegärna fortsätta att se. Och då den första produkten som jag tänkte gå in med, det är Oskia och deras Nutribronze Adaptive Sheer Tinted Serum. Det här är alltså ett serum som det står att man ska skaka den först ordentligt och så ska man applicera den och blanda den för att få en ganska så naturlig och tunn lätt bas så vår kyst lyster. Då står att man kan använda den ensam eller över serum, hudkrämer, solskydd och smink. Jag har sett några som applicerar den här bara i hela ansiktet för att se ut som att de har varit ute i solen och fått lite fin färg. Och det är det som jag tänker göra. Och så har jag också sett några andra som bara har applicerat den liksom lite så i pannan och på kinderna. För att se ut som att de har fått extra mycket sol där. Jag tar och skakar den här som sagt. Och nu har inte jag någon aning alls om hur den här kommer se ut. Jag hoppas att det blir fint när man bara blandar ut den ordentligt och liksom lite ner på halsen. Kommer en pipett så här. Det var lite svårt att få upp någon produkt kändes det som. Den kommer liksom bara i delar av det här röret. Men vi testar, det kanske räcker långt. Så jag tar bara en väldigt liten mängd i min hand. Klunger ihop mina fingrar. Och applicerar direkt i mitt ansikte. Så jag tar och startar i mitten av mitt ansikte. Då jag vill ha mest färg, mest täckning. Och så blandar jag utåt. Upp lite grann under ögonen. Ovanför. Och så vill jag inte ha allt för mycket nära mina ögonbryn och mitt hår. För att jag vill inte att det ska bli allt för läckigt. Liksom närmast hårfästet som det lätt kan bli om man har för mycket produkter. Men annars känns det som att det var lätt att blanda ut, då måste jag säga. Jag ska ta lite mer bara ner på halsen, som sagt. Det känns som att den smälter in fint och ger ett ganska jämnt resultat. Väldigt enkelt, men för säkerhets skull så tar jag bara lite mer på min hand och så ska jag ta en svamp och gå in med. Ta bara min lilla svamp så här. Så liksom bara fördela lite mer, lite mer jämnare förhoppningsvis. Så, då har jag applicerat det i hela ansiktet. Jag tog flera lager. Och som ni säkert ser så fick jag mycket lyster. Och det kanske man kan se i den här flaskan också. Att den liksom skiftar lite grann i så guldaktigt. Så mycket lyster, så gillar man det så kan vi absolut köra bara på den här. Annars vet jag som sagt många som har haft den som en bas eller mer som ett serum liksom. Och så har de tagit något naturligt uppe på så som en CC-cream eller liknande. CC-cream. Så det är ju det är smaksak. Gillar man mycket lyster så fungerar den här väldigt fint i sig själv. Eller man kan ju då använda den bara som en bronzer. Eller i hela ansiktet så som jag har gjort. Jag tänker att jag kör så här och så kan jag hellre matta ner lite grann senare. Med löspuder om jag vill det. Jag ska bara lite fort gå in med en concealer. Jag ska bara gå in lite fort med en concealer från Make to Make. Deras Ceramide Elastic Concealer i färgen N3. Den här använder jag väldigt ofta så jag har köpt en påfyll. För att jag har en gammal här men den här är ju stort sett tom. Det finns nästan ingenting kvar. Men jag tycker att den passar bra om man ser efter en sån här naturlig sminkning. Om man går för en väldigt så tunn och naturlig bas så tycker jag att det är fint att ha en concealer till som... Ta bort de värsta rodnaderna i ansiktet om man har det.
Kanske lite mörka ringar under ögonen. Ja, men ljusar upp där man önskar helt enkelt. Men som inte på något sätt gör att man ser allt för hårt sminkad ut. Jag vill helst inte att min concealer ska synas så tydligt när jag har en sån här naturlig bas. Utan jag bara ljusa upp på vissa områden i mitt ansikte. Någonting. Jag vill fortsätta med basen och då kommer jag ta Milk Makeup och deras matte bronzer som heter så mycket som Baked. Den här har ju varit populär i många, många år. Jag har sett väldigt många andra konton på YouTube som har använt den här och sagt att de tycker att den här färgen också är väldigt fin, att den är lagom varm på sommaren. Den är ganska så chokladaktig färg, men att den liksom inte är för kall för att vara en bronzer och inte heller allt för orange. Som en bronzer ibland är, om den är lite så terrakottafärgad. Så kommer jag gå in med min svamp från Flair. Ta lite på bronsen och så duttar jag direkt i mitt ansikte. Så vill jag generellt att gå in. Jag tycker att det ger ett väldigt naturligt och fint resultat när man använder en svamp. Och så tar jag, som ni kanske såg, lite grann på näsan. För att det är trots allt där som solen ofta träffar ansiktet, där man naturligt får lite mer färg. Det är också ofta där som jag får mina fräknar. Det är solen, så vi kör för att det ska ge ett så naturligt resultat som möjligt. Jag har verkligen mycket lyster, ser jag. Men jag ska fixa det sen. Jag tycker om lyster, men jag vill inte heller skina allt för mycket. Jag vill inte att det ska se ut som att jag har väldigt fet hud heller. Så jag kommer sätta ner här lite grann snart. När jag är färdig med mina basprodukter. Men jag vill ta lite till av den här. Jag ser att den är väldigt naturlig och det är absolut positivt. Att man kan bygga upp den intensitet som man önskar. Så att man inte ser ut som en clown. Så jag tycker att det är väldigt positivt. Men jag kan ta då lite extra. Den här är ju väldigt stor, det här sticket. Jag tror att den kommer räcka riktigt långt ändå. Även om jag då går in med flera lager. Men den blandar ut jättefint den också, verkligen. Nöjd hittills. Ska vi fortsätta med blush. Den här kommer från NYX och heter Bare With Me Luminous Cheek Serum. Vi ser om den här har en färg någonstans. Peach Bronze heter den. Så persikobronsaktig i färgen. Jag tänkte att det skulle vara fint till den här basen som är ganska naturlig och lite varmare och mer solkysst. Den har ju en liten sån spetsig pump. Vet du det? Den har väldigt spetsig förpackningar. Jag kommer i alla fall bara trycka ut lite produkt här på handen. Baksidan startar väldigt försiktigt. Så använder jag mitt finger. Ganska bouncy i texturen, ganska tjock känns det som. Men inte alls mycket som behövs. Kan ni se någon skillnad i färg eller var den väldigt bronsfärgad? Känns som att den smälter in nästan för bra med resten av mitt smink. Att den är väldigt lik bronsen i färgen när den blandas ut. Jag ska testa att gå in med en stippling brush och bara se om det blir någon skillnad. Det ser väldigt brons ut. Nästan som att det är en bronzer. Jag ser knappt någon skillnad på min hand heller. Hade jag blandat ut den. Så har jag kanske fått lite mer bronsig ton. Jag vet inte om den är så mycket blushig. Utan det är väl som sagt då om man är en person som inte använder så mycket blush. Som vill ha någonting naturligt. Då kan jag tänka mig att den här är väldigt fin.
i just den här färgen som heter Peach Bronze. Men jag skulle definitivt säga att den är mer bronsig än persikofärgen. När jag ska ha en ganska naturlig bas så tycker jag om att bara gå in med en ögonbrynsgel liksom. Och den här heter Gimme Brow från Benefit, är i färgen 3. Så det är en Brow Volumizing Fiber Gel. Så den ska göra att brynen ser lite fylligare ut också. Och så har den ju en färg. Den här är mediumbrun och jag tycker att den är fin till min hårfärg. Den är så mellanbrun. Bara för att få lite mer fyllnad i brynen. Och få dem att hålla sig bättre på plats också under dagen. Då tycker jag om att borsta igenom dem med den här lilla borsten. Så har jag en nyhet från Max Factor. Eller den är ny för mig. Det är ett läppstift. Det står inte vad den heter. Det står bara att färgen är Nude Rose 015. Men jag ska ta och länka allting här nedanför som vanligt. Så om ni är nyfikna så ska jag länka den så att ni kan hitta den. Om ni tycker att den är fina på. Men jag kan som sagt inte se någonting om namnet på färgen. Vi ska se om jag får upp den. Ska se hur färgen ser ut. Också väldigt fin. Lite varm bronsig i tonen den också. Fin naturlig färg ändå, tycker jag. Känns inte allt för uttorkande hittills heller. Så kommer jag fortsätta lite mer med ögonen och ta Hourglass och deras Scattered Light Glitter Eyeshadow i färgen Ray. Nu ska vi se hur den ser ut. Den har jag haft en liten stund, men jag har faktiskt inte använt just den här färgen. För jag köpte tre faktorer var med tre olika färger helt enkelt. Tre olika glitterögonskuggor från Hourglass. Det ser verkligen ut att vara en otroligt fin brun, ska vi se, en lite så kopparaktig, brunguldaktig färg. Svårt att se, men jag tar faktiskt bara mitt finger. Och så tar jag och sveper den över så här. Väldigt intensiv och fin. Så här gör jag oftast, jag är lite lat av mig. Jag tar bara och sveper en färg över hela ögat. Och så tar jag en liten borste, en sån som jag kan blanda ut kanterna med. Och så gör jag bara så. Så har jag liksom en färdig ögonsminkning nästan med en gång. Så gör jag samma sak på andra ögat. Så nej, jag är inte jätteförsiktig utan jag bara tar och packar på. Den är väldigt krämig, som glitterögonskugga. Det liksom faller inte massa glitter ner på ansiktet. Vilket är fint, man kan vara lite oförsiktig. Så är det bara att dra i hela locket och så blanda ut kanterna tills man tycker att det ser någorlunda jämnt ut. Jag tycker inte att man behöver vara jätteförsiktig. För det är så otroligt smidigt att bara gå in med den här med borsten sen och blanda ut kanterna. Och så ger den också då lite extra lyster. Passar fint in med resten av basen. Och om man får någonting under lite glitter som faller ner så kan man egentligen bara ta en liten borste. Och så liksom plocka upp glittret. Gå underifrån och uppåt. Så du kan ofta få bort det värsta om man inte vill ha det runt omkring i ansiktet. Men då ska jag ta lite puder. Och jag är lite tråkig. Går som vanligt in med mitt löspuder från Sensai. För det är ett puder som passar otroligt bra till lite torrare hud. Eller också om man vill att basen ska se väldigt naturlig ut och inte allt för torr. För det är ett väldigt finmalt puder. Så nu kommer det väl. Väldigt finmalt puder som absolut inte torkar ut utan det ser jättenaturligt och fint ut. Så jag kommer bara slå min borste och så gå in lite grann. Just i T-zonen där jag vill sätta mitt smink.
nu blev det att jag satte hela mitt ansikte, men det är bara för att det ser så naturligt ut på oavsett. Så även om man går in med pudret överallt så ser det fortfarande naturligt ut. Men sminket sitter bättre under hela dagen, så därför tycker jag om att använda det. Och så kommer jag också använda ett setting spray för att få allting att smälta ihop ännu finare. Jag tycker ändå att man ser att basen har den här fina lysten som jag nämnde. Men det ser inte längre allt för glansigt ut. Inte som att jag har en allt för oljig hud, utan ser mer ut som att lysten kommer inifrån så som jag önskar. Och mascaran som jag inte har använt tidigare, den kommer från Lumene och heter Blueberry Sensitive Volume Mascara. Så den ska ge massa volym. Låt oss se på borsten. Vad roligt, skaften och borsten är nästan lika tjocka. Annars är det en rejält stor borste skulle jag vilja säga. Så det blir spännande att testa den. Känns som att den ger rikligt med volym, precis som den säger. Precis som det står på förpackningen. Ska ta bort lite grann som kom utanför, men den kladdade väldigt lite ändå med tanke på att borsten var så stor. Jag var rädd för att det skulle komma precis överallt, just eftersom att jag är generellt sett ganska oförsiktig med mascaror. Men den här var väldigt fin hittills. Sista produkten för idag, den har jag använt förut. Det är en klassiker, det är Urban Decay och deras All Nighter. En spray som får sminket att sitta otroligt bra hela dagen. Skaka lite grann och spraya. Och här behöver man inte alls många spray, så även en sån liten reseförpackning tycker jag räcker långt. Så det blir lite svart under ögonen. Så, då är allt smink på och jag känner mig väldigt bronsig och somrig. Om vi startar med den här produkten från Oskar då, som var en av nyheterna, så tycker jag att den är riktigt fin att köra i hela ansiktet som en naturlig bas. Den var väldigt glowig innan jag satte den med lite löspuder. Men nu så känner jag mig fräsch så här efteråt, så tycker jag att den ger fin liksom naturlig lyster inifrån. Jag tycker också att bronsen från Milk var jättelätt att arbeta med, kändes naturlig och fin den också. Passar jättebra in rent färgmässigt. Gick att bygga upp väldigt enkelt också. Blev inte klumpigt. Precis lagom pigmenterat skulle jag säga. Inte jättemycket så här i första testet. Men det blir också väldigt bra i vinter tänker jag. För då kommer jag garanterat ha en ljusare bas under. Så jag tror att den kommer passa fint året om. Och det är ändå väldigt viktigt. Produkten från NYX då. Den är säkert fin i sig. Om man inte har någon brons. Utan bara vill ha någonting litet på kinderna. Eller använda den här istället för bronser. Men som blush så tyckte jag inte att den gav så mycket. Jag hade hoppats på att den skulle vara mer persikofärgad. Men den var verkligen bronsig som sagt i undertonen. Men fin. Alltså känns helt okej i övrigt. Jag ska testa att använda den på läpparna också. Kan vara att den passar jättefint ihop så. Men den smälte in lite för bra med bronsen från Milk. För att jag ska kunna se att jag har den i mitt ansikte. Läppstiftet från Max Factor. Också fint. Ganska bronsigt. Bronser rött. Känns inte allt för torrt heller. Nu hade jag kanske valt att gå med ett läppglans ovanpå. Jag ska testa att gå in med Kaja och deras. Ska se vad den här heter. Pink Gloss. Den kan vara fin att ha över för att få lite mer lyster. Passar faktiskt kanske ännu bättre tycker jag. För jag vill ha
Men en relativt diskret färg. Det är väldigt typiskt mig, speciellt till vardags och så här på sommaren när jag vill att det inte ska se så hårt sminkad ut. Ögonskuggan från Hourglass. Jag har inte testat den här färgen tidigare, men jag tycker att den var jättefin verkligen den också. Och de här vet jag sitter bra, jättelätt att blanda ut, verkligen bara som sagt då svepa över hela ögonlocket, blanda ut med borste och du är färdig med din ögonsminkning. Plus lite mascara då. Den har gav jättefin längd måste jag säga, den här mascaran från Lumene, så sett är jag positivt överraskad. Jag vet inte hur den kommer sitta, men jag hoppas att den kommer sitta bra. Också en gammal klassiker, Gimme Brow, jättefin för att bara sätta ögonbrynen på plats. Få lite mer färg. Nu håller jag på att glömma pudret från Sensai. Det är också ett puder som jag har haft i många år. För det är ett av de absolut finaste puderna. Om ni vill få er bas att sitta bättre. Men att det inte ser ut som att ni har något puder på alls. Då är det här verkligen toppen. Och för er som har lite torrare hud. För den kommer inte se, kommer inte få ditt smink att se torrt och kakigt ut. Så jag är väldigt nöjd. Hoppas att jag inte har glömt någonting. Men det här är alltså då det färgresultatet. Jag känner mig väldigt somrig och fräsch. Och så hoppas jag att vi ses igen i nästa video. Hej då!